Eller jag tycker inte vilja jag ska får jag ha så här? Ja, fast får du ta den. Jo, det kanske står. Vilken plats det har blivit här nu. Ja, men det är det som är så sjukt. Jag har så svårt att fatta att vi var bara så här många från början. Det också. Det kändes ju som att vi var många. Vi hade bara ingen livesändning när vi var till. Jo. Hade vi det? Då när vi kom in. Då när de kom in. Nej, vi var ännu färre. Jag minns inte jag. Nej, det var vi var 10 stycken. Nej, just det. Vi var 10 Vi var 11. först. Och sen kom vi var 11 då, ja. 11. Och de kom in 3 stycken och sen åkte 2. Vadå, jag är ju nummer 10, vi var 10, då är 13. Ja, jag för det försvann är på två kvällen. där. Hallå. Det är mer än. Jag är med. Mullbadar har all information. Var du sist in i huset? Jag kommer att Sergio och Alex var här när jag kom. Och Patricia tror jag. Och jag. Lina. Du också? Och när jag Kom kom så Alex sa efter dig. Lina och Alex här. Kommer inte ihåg. Jo, du var ju först. Ja, men jag kommer inte ihåg alla Ja, saker. men så. Jag minns att du, Lina och Alex var här när jag kom in. Ja, något sånt. Jo, Alex var nog 2, tror jag. Och sen Lina. Sen Lina. Och sen jag. Sen precis. Och sen... Christian. Ja, Troy. tror jag. Någonstans där också. Jag tror det var en gamling som kom in först när han kom in med tanke på att han var så ljushår. Jag tänkte fan en gråhårig gammal gubbe som kom in här. Ser de klockan nu? Sasha, nej, jag tror det var min början också. Ganska sen. Ja, så var det kanske. Jag får med att Alex 53. 53. Ja. Det är länge kvar. Alex var här när jag kom. Och det var bara Lina och Alex och så här. Okej. Då var det så. 4. Ja, just det, Debbie var 6. Så det var... Jag ska alltid och kolla här, Bella, du vet. Hur många gånger kan man fixa till håret? Liksom? Därför ni vill ha samma platser. Nej. Va? Det är just därför. Sure. Som att det är vi som har bestämt det. Rätta håret, alltså. Inte min styrka. Mulva. Sånt är livet, sånt är livet. Så mycket kärlek borde här. Den man förlorar vinner en annan. Så håll i vännen som du har kär. Det är fint att du står upp med färgerna fortfarande efter detta fatala nederlag. Lina. Ha? Du har ju familjen Lila Tofsen. Familjen Lilla Tofsen. Familjen Lila Tofsen håret. Jaha, du menar den? Jag förträngde hon. Lilla Lotta heter henne. Den där puffen var den där som man ser den. Vad för något? Ska den vara... Nu försöker bara ta fokus från vad vi Ja, vilka är det som har kalla händer? Det är jag igen. Ja, jag förstår mest det. Vill du att bra. den ska vara... Nej, gör det. Eller får göra vad fan du vill. Ja, Så länge jag har dina manliga händer på mig. ja, det händer vet jag inte, men... Nej, jag vet inte hur du vill ha den. Har pajat allting nu, eller? Nej, det blir bra. Ja, Tuttarna visas lite mer, men det gör inget. det har bra skålat. Det jag ska komma ihåg. Jag ska trycka upp tuttarna för fejan på dig i natt. Jag tycker att det är ditt ansikte med sen. När jag dör. Ja, du dör. Just det. Men vadå, tog du av dig kavajen nu? Ja, jag gjorde det. För den kom i vägen. Det begriper jag ingenting. Ja, det är det jag kommer i vägen för mikrofonen. 15 gånger jag byter. Jag ska på Ja, med så den. det är nog fler gånger till. Ja, jag ska på med den sen. Lite mer. Då sen. Alltid Sen så gärna Ja, jag okej. Nej, det är bra. Det blir nog bra. Det kommer bli bra. Lycka till nu allihopa. Detsamma. Lycka till allihopa, till och med de som inte är nominerade. Här kan bli. Kör vi. Jag vet inte vad det där var riktigt, men det betyder typ hoppas allt blir bra. King är du, boss är du. Glider in som en jävla boss. Och lägger ner stället. Det här... Jag känner mig. Jag med. Jag inte kolla ner riktigt. Jag bara... Är du så springa och kolla igen? Ja, gör det. Fel så jag ser. Man får ju ha den här... Snacka om nervos. Du satte på! Nej. Nu slår det igång. Men det är ett bra tag kvar. Ja, typ 5 minuter över eller sådär. Så att om 12-15 minuter, Reklam. när krampen i ryggen är maximal, då kör vi. Exakt. Big Brother, the power game. Pakt fel. Du tänker alltid aloe vera bara för du sa så.
aloe vera-drycken. Den drycken är... Ja, cool. Den är så jävla god. Fokuserar vi på Slussen 23.05. 23.05. Slussen. Ja. Allihopa, kaktus, lime, nu kör vi. Ta det lugnt. Kaktus. Kaktus, lime. Andas. Tänk på kaktus och lime. Och så blir det bra. Kaktus. De har ingen varje... De har aldrig handlat. Kaktus. Kaktus. Hembränt. Sen ska vi kaktus, lime, kaktus, lime. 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 Lime! Lime. Nej, det här! Vad är det för något? Så taggad. Det är härligt. Där. Och det är spray. Hallå, varför ska vi vinna? Skulle jag säga, vad sa du? Det var faktiskt det var det roligaste du har sagt idag faktiskt. Du har ändå sagt väldigt mycket. Pepparspray ner 18 blir utan. Det vore det sjukaste. Om vi får veta det sen. Tänkte vilka löften det hade varit. Har jag alltid attackerat på livesändningen? Och så tar man micken på samtidigt som man faller och bara, ja, du kör. Hur känns det? Så känns det. Ja, det är humor. Det är den jag har med mig varje gång jag går upp på natten och käkar mat. Ifall hon skulle komma och typ säga någonting om mina mackor, någonting. Glömde en dock på makrillkvällen för man inte så kaxig. Makrill. Vilken tack jag hade där. Hur mycket var det när du gick ur 20? Du var tvungen att öka takten lite. Nu är den 50. Sista kvarten framförallt. Nej, lägger det. Så ja. Varför leker du med känslorna? Som jag har för dig. Om du visste redan innan att du inte ville, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle. Nu står jag här med tomma ord och dukat bord och känslorna för dig. Ska vi köra? Lite roligare. Och jag saknar Linnea. Men när han kommer. Du kan bara Linnea som gjorde Sasha. Men jag tänker, vi saknar Linnea så borde man hinna höra Linnea för vi är alltid för snabba. Varför kommer vi alltid på det här en sekund nu? Det är väl en bra idé. Hej huset. Vi saknar Linnea. När de säger det. Man säger hej Linnea. Då hör man inte vad ni säger. Bara så här, Hej Linnea. Hej Precis, det är Linnea. därför vi ska... Hej Linnea. Hej Linnea blir mycket bättre. Ja, hej Linnea kan vi säga. Hallå huset, hej Linnea. Vilken diss. Ja, men det är likadant som vi brukar köra. Det är bra. David. Hej Linnea så kan man säga åh Adam. Hej Linnea. Hon sitter säkert där nere så det är ändå kul att säga det. Adam har ju fått så många hälsningar i Big Brother i sitt Eller liv. hur? så Han kan nog överleva utan. Om du visste redan innan att du inte ville, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, ett dukat bord och känslorna för dig. Sådär ja. Den där är grym! Fast den är den ska jag ha ringsignal på min telefon sen. Galaxy. Den som technoversionen. Ost, ost, visst, lull. Går det så ost, ost? Det var technoljudet jag liksom... Jaha, Ost, ost, ost. Fan, du var dålig bas. Ja, då var vi i en hel... Vissankok. Nervosdojan. Kan inte Det kommer till vatten på vägen. Vissalull, kokar skit eller full. Det kommer till vatten på vägen. Ena han bara, ja cool. Den andra han var Så rädd. Den tredje skulle sitta ner i båten. Vissalull, kokar skit eller full. Det kommer till vatten på vägen. Vissalull, kokar skit eller full. Det kommer till vatten på vägen. Någon letar komma Vem till kör? Ni får ju fortsätta. Ja, det är det jag väntade på att svara. Ja. Christian, du kommer ihåg dina va? Jag kan inte. Okej, vi kör om då. 1, 2, 3. Vissalull, kokar skit eller full. Det kommer till vatten på vägen.
Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Nej, det är Christian. Jalla, vad ska jag göra? Jag kan inte, vad säger ni? 3, 2, 1, Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Den ena han var cool, den andra han var så rädd. Den tredje han skulle sitta ner i båten. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Den första han var tandblek, den andra han var trummis. Den sista körde faktiskt turnébuss. Yeah! Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Den första gav Adam en diss. Den andra var Gitarrist. Den tredje... Vad sadist? Ja. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Den första var nervös. Den andra satt och rös. Den tredje han bodde i en kuvös. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Bryssan, lull, kokar kitteln full. Det kommer 3 vandringsmän på vägen. Hakuna Matata. Det är ord som är bra. Hakuna Matata gör att man blir glad. Finns inga bekymmer, man är lycklig var dag. Det är en härlig fri filosofi. Hakuna Matata. Ord som är bra. Jo, men jag var på vägen. Jag var sen. Ja. Ja, det är bra att du sjunger innan du börjar i alla fall. Det är härligt. Alltså kommer du ihåg det? Kommer folk bara Eller hej. En härlig fri filosofi. Hakuna Matata. Det är så att det är ansträngande att sitta på ett visst sätt. Stjärnorna tindrar i natten nu. Är det faller? Stjärnorna faller i natten nu. Blindar och låga klar. Vindarna vänder sig. Okej. Stjärnorna faller i natten nu. Vindarna vänder sig. Tänder den låga klar? Nej, Tindra. Vänta. Kan vi inte ta en Tänder den låga klar? lilla snigel kan jag göra. Lilla snigeln. Det brinner i låga klar. Det brinner i låga klar. Kom hit där. Det är stjärnan som... Nej, vad fan, nu tappade jag Det texten. som inte finns hos oss. Samma med George Bush och Barack Obama. Nej, det är inte Puffen var en stalledräkt. Nej, det finns remixes på den. Excuse me. Förlåt mig, Drake. Excuse me, it's on Spotify. Isn't your life? faller i natten. Jag tror att han kan allt om Staffan. Brinner den låga klar. Kom hit här världen. Det som inte finns hos oss. Där uppe Adam alltså inne på. Händer vi nu. Jag hade dött alltså. Hallå huset sitter där som en Jag ska tandgalla. kika direkt ur skolan. Hallå huset! Det var kul. Det här var sjukt. Ja, det låter lite Fan vad rädd man har blivit. Jävlar vad man är rädd. Ja, men nu gick det väl för jävla segt där. Ja, men vi... Varför lägger du med känslorna som jag har för dig? Han leker på en rum mitt annat. Om du inte redan innan att du inte vill. Hej Linnea! Ja! Jag är vaken, jag är klar. Tänker sig avslappnade påsar, så är det där OS-guld i avslappnad pås. Tack så mycket, jag ligger här och jäser med min bebis här. Med min bebis. Så. Ja, Christian. Va? Alltså, vilken grej vi fick se i veckan. Hej. Om jag säger du inoljad på golvet, vad säger du? Det är nästan så det. Fick du en liten skämsattack efter det där? Nu hör jag inte dig när jag ska... ja, det fick jag.
Men jag bjuder på det. Ändå så kändes det faktiskt, som du får ursäkta mig, som att du ganska snabbt skulle hämta oljan. Nej. Det var många tankar i huvudet här. Jag fick en känsla av att det där var inte första gången du... Det var första gången. Och sista Adam. Kan du svära på att du aldrig gjort det där förut? Jag svär. Se på mig. Svär. Vad vet Adam? Ja. Det är uppenbart. Patricia, du valde dig till maktpartner. Ja. Och sen fick du reda på att det också innebar att du var nominerad. Hur kändes det? Nej, men det kändes helt okej, för samtidigt som jag fick reda på att jag också var nominerad så fick jag väl reda på att jag sen inte var nominerad längre. Men... Det går fort i din värld. Ja, precis. Men för någon sekund så tänkte jag så. Alltså, Larissa, hon är slug hon. Och sen slog det mig. Nej, det är storebror som är slug. Som vanligt. Ja, fast Larissa, Lilo, jag kvinnan med de många släktnamnen. Superkort bara, Sergio. Ja. Vad ska du göra nu då när Linnea är borta som du har sovit bredvid i så många veckor? Har du ingen att sova bredvid nu? Nej, jag har ingen att sova bredvid. Det får helt enkelt, jag får sova med liksom känslan av att hon ligger där, eller så får jag bara liksom haffa med en ny liksom. Ny gus. Haffa en ny gus. Vi ses snart. Vi skulle vilja ha lite högre volym. Ja, ni Alltså volymen var jättelåg. Väldigt låg. Det här är soffan till Big Brother. Volymen ska upp. Nu till exempel, prata lite med dem så här. Ja, okej. Jag hörde Alltså, jag hörde bara killar heja på dig nu. Ja, jag tyckte att en enda tjejer var det lät som Jag var hörde killar. knappt vad han sa Det är överhuvudtaget. bara alla. Volymen behöver gå upp. Det var något som Ja, var jag vet det i inte alla vad fall. det kommer Ja, men då vet man ju att det har visats då. Det kan jag visa. Vad fan har visats? Härligt. Sådär ja, hur känns det? Kropp och bringa, snorre och flinga. Det Lite på screenshot landet runt. Ja, ska se. Vad ska du ha pengarna till? Vad kan man säga? Pistol. Så här, Hustler Magazine hade skickat en förfrågan in i din mailbox. Ja, exakt. De bara, du, vi har bara små tangas här med typ cherries på. Det var väldigt motvilligt jubel i publiken där, tror jag. Det är kul. Vadå? Man hör samplingar som inte skulle vara Känslorna som jag har för dig. Om du visste redan innan att du inte ville, varför sa du inte nej? Jag trodde faktiskt inte att du skulle vara en sån tjej. Nu står jag här med tomma ord, ett dukat bord och känslorna för dig. TVn är av och volymen behöver höjas. Just säkert vetskap om det. Harpun rakt i hjärtat. Fan vad jobbigt att man inte hörde vad han sa. Jag vet inte vad han sa. Det är bara för att de säkert får upp ljud på våra mickar. Jag sa barn, jag skulle säga kärleksbarn. Fan. Och du har gjort bort det totalt. Ja, men jag gör bort mig hela tiden, skiter väl jag i. Jag har ändå ingenting att återvända till. Vadå? Skogen? Va? Kan jag aldrig, jag har inte förlåt. Du har en tjej, tänk på det. Ja, men hon är Du har en buss som lär bli väldigt mycket fullare nu än vad den var idag. Kommer vara smockfull Jag kan säga att min tjej är så jävla luttrad. Just saying. Du kan höja biljettpriset, kan jag lova dig. Trippla Biljettpriset, partybussen. Om du känner en doft. Jag är typ nervös. Jag känner mig... Sundet, det ligger ju nästan. Det blev jag också. Alltid. Så är det. Himla lite magen säger Ja, det är förut, men nu... Så är det för republikljudet. Det var ju kul. Jag hörde en enda tjej man var. 4 björnar som bara står där redo. Åh gud, du har exakt det Sergio. Jag tänkte att nu jävlar. De björnarna som stod där helt nervösa. Ja. Ja, men det var ju den karriären. Men nu går vi vidare. Slussen 23.05. Yes. Inga romcoms på det. Vad gjorde om jag bjöd dig på en fest efter det här programmet? Hade jag bara sånt som hade stått i Slussen. Jag bjöd dig på fläskar. Vet du vad jag tänkte nu? Så nu tänkte jag att det dessutom skulle vara sånt som du hade gömt undan. Ja, Slussen här inne. Och sådana Asian beers. Ni hade blivit så rädda. Och Spitfire. För nostalgins skull, hörni. Peach cider. Peach Melba. Jag har gjort en house-låt. Du bryter mot reglerna. Det här är Big Brother. Det hade varit så fett. Du bryter mot reglerna. Det här är Big Brother. Rätta till mikrofonen.
Man måste ju göra en sån låt. Big microphone. Big brother, samla alla i rosa sovrummet. Christian går till big, den Slussen är öppen, Ja, Slussen är Den börjar såhär. Det är verkligen bildet, refrängen ska vara såhär. Slussen är öppen. Man kan använda intro till Big Brother i låten också. Förstår ni? Intro som kommer. Vi ska verkligen, ja det Jag har vet inte hur man ska lägga in det i låten. vi ska verkligen ha, refrängen ska verkligen vara Slussen är öppen. Och sen ska det komma som värsta technomusiken. Är det inte? Det är ju hela tvn av. Ja, tvn är helt avstängd. Tänk om du röstar knaset. Ja. Det är knas bror. Shit. Det är stress, idiot. This is big knas, boy, how big is you? Hoppas att ljudet är högt. Jag hade big brother, boy, how big is you? Spränger högt. Är öppen. Reform. Slussen är öppen. Slussen är öppen. Slussen. Det ska vara så riktig låt som Slussen är öppen. Jag ska få Adam. Får jag bara säga en rolig sak? Tänk på typ, det är roligt att typ såhär, brother baklänges blir Restorp. Vad sa du? Rättorm. Restorp. Det var så kul faktiskt. Sorb. Gib. Restorp. Telepskam. Restorp. Telepskam. Telepskam. Slussen är öppen. Spitfire. Vi måste, vi ska hitta en bra housebeat och sen det ska vara verkligen rätt. Slussen är öppen. Så bara smack, alla bara fuckar i. Så rätt ska byta där. Kommer vara så grymt alltså. Så är det för att spela in den. Sen med telefonen. Vänta bara 10 sekunder in en dull med mikrofon här. Bara. Shoot. Hello huset. Hello huset. Salam alaikum. Lilla Al-Fadji har tagit över. Eller huset. Man i alla bröd. Det var en skog. Och hej. Vi ses aldrig mer igen. Hette han bilturken eller vad hette han? Bara, du Oh körde hit. my god. Jag körde hit. Ja, du har körkort? Nej. Ja, det är sant. Du körde hit han på ja. Ja. Han bara, och du tog körkort precis. Ja. Ja, Men de bara, du körde hit. Fredrik. Du körde hit. Han bara, ja. Men taxibilen jag körde, det var som taxibil också. Eller han... Han sa alltid japp. Ja, ja. Och så med sin cigarett, ja. Eller han, vad heter han? Rosengård, vad heter han? Laser. Ja. Han bara, jag har fullt med grejer i bilen, men säg Grejer på inte bilen. till någon. Så står de så här med fetaste kommen, säg inte till någon. Jag ska göra kaos med dem, hans namn, efternamn, jag ska klippa hans tung. Jag ska göra kaos med dem. Jag ska göra kaos med han, hans tung För den borta. klippningen. Jag ska göra kaos med han. Det kommer till och med en technolåt, jag ska göra kaos med han. Så redo, laserturken. Jag ska åka iväg i bilen. På den videon. Jag bara bränner iväg i bilen. Jag har fullt med grejer i bilen. Den här posen utstrålar lite lätt nonchalans. Gör den där? Jag är mest bakad och fet. Ja. Men det är helt okej. Ja, jag gillar dig som du är. Ja, då gör du i alla fall någonting jag inte gör. Ligg så för i helvete. Nej, men nu ska inte göra en stor grej av det. Det var inte därför jag sa det. Jag var tvungen att säga någonting. Nu ska jag sitta och säga Det är så jävla till. stelt. Ja, det är Ja, väldigt... nu Det var blir det jag när Oj, nu sitter du verkligen i en läskig ställning. Lägg dig ner nu. Lägg ner Jag ska ha dåligt samvete nu för jag har förstört hela Jag ska göra kaos med dig. Och jag ska klippa hans tung. Klippa tung. Den här posen däremot, den utstrålar ju. Jag får inte med grejer. Hallå Adam! Hej, är det bra? Ja, du har ett fint skägg. Ja. Jag ska göra kaos med han. Tänk om han hade kommit in här i huset. Du får ta ett exempel av Tänk om han kommit in här, men jag ska göra kaos med er. Jag ska klippa era tung. Bella, han som var med gurkan. Han som var med gurkan i glashuset. Åh gud, alltså jag har träffat han, alltså han stank stackarn. Jag älskar att smeka upp gurkan. Eller smeka Ja men han var ju riktigt turk. Just det, Han det var pratade bara lite turkiska turkiskt. också. Just det. Kunde Så känns bättre för mig. Gör det? Ja, det känns bättre för mig också. Jag kan inte sitta så ute. Såna gamla, lite som han så här. Så var vi på nattklubben, vi var på tempel, så var han med. Han hade på sig dem hela kvällen, jag fattade ingenting. Så Han frågade hade sin andra samtidigt. det var så skumt, och så värsta vinterjackan. Det var typ 100 grader där inne, man bara, vad gör han för någonting? Frågade du, hade han musik eller? Nej, jag frågade gurkan vad det var för fel på honom. Big Bang. Alltså, Vad sysslar de med? Jag tror det var reklam. Ja, det har varit väldigt... Svara på din egen fråga.
3 millisekunder efter. Och de på mig, jag tror det är reklam. Så att, Johan. Det här pooljudet är så irriterande. Bubbel. Kom igen nu. Sonja hade hunnit röka. Så taggad på den där säcken. Jag säger det var reklam. Ja, de gör kaos med dem. Det är den. Jag tror du, Sergio och Puffen kommer få ett meddelande. Tittare. Yes, I wish. Tror jag. Okej. Men jag har aldrig rätt. Jag bara säger det för att det är kul. Men säg inte, det blir besviken. Förlåt. Det är tvärtom språket. Alla andra. Det har de säkert tagit Vi bort. ska göra kaos med dig, Christian. Jag har förstört min möjlighet. Du har förstört mitt liv, Christian. Kommer jag gråta? Du förstör... Vi ska göra kaos med dig. Förstår ni inte bara att jag försöker hantera min nervositet i något Jo, här. Låt mig hantera den. Så jag är osäker, lite en 12-årig pojke. Vi ska göra kaos. Känns det bättre? Det känns mycket Ja, bättre. bra. Jag är stel just nu. Jag hatar mig själv. Ja, jag fattar. Just det. Glömde bort. Det ska också ställa till mig. Bra. Jag gillar det egentligen inte. Jag glömde bort att utseende är allt sant. Så. Nej, Vi ska göra kaos med jag skulle vilja ha ett till meddelande från Julia. Ja, Jag hade haft ett till meddelande från Julia. Ja, det var kul. fortsättning. Ja, Så faktiskt. redo. Del 2. Snabb förklaring på det där, dina fingrar långt ner i min hals. Det kanske finns en fortsättning och sen drar jag ut dem och tar in... Fattade det var innan åldningen. Nu går hon ju loss där hemma. Nu är hon helt... Tills jag onanerat i det avsnittet. Nu. Vet du vad det värsta är? Att det finns... Sexuella trakasserier. Hon börjar på 24/7 så är hon så rädd just nu. Hennes mamma har ju verkligen stoppat det abonnemanget. Så rädd. Varför svarar du inte mig? Jag vill kyssa dina ögon varje natt. Jag vill att du ska klia min om natten. Hej! Tjena! Ja. Sara, du och André var ju lite, ska vi säga, luven på varandra. Alltså. Vad var det som hände, Sara? Ja du, hur ska jag kunna kortfatta det här? Oj, jag såg den. Nej, men vi var lite i luven på varandra. Nu sitter jag här nominerad och det är en första gång för allting och samma som att få en första orgasm. Det är ju första gång för det. Så, ja. Så, Jag säger bara ett ord, misstolkning, missuppfattning. det är en missuppfattning med Ja, och det var sammanfattningen. Det var så kul! Har ni rätt ut det där nu? Ja. För alltså, jag tycker det är viktigt att man behöver inte alltid vara sams. Man får vara osams, men man får inte vara elak. Det får man aldrig vara och det är inte jag. Det är nog inte Sara heller. Ja, och jag vet att det är lite tungt där inne nu efter 7 veckor, men tänk på det. Ja, absolut. Det går finemang, vet du. Man får inte vara elak. Nej. Bra. Kudos till Puffen som seglade upp som värsta parterapeuten där. Där har ju du en alternativ väg ifall du inte vill bo i vildmarken när du kommer ut. Ja, det låter bra där. Det låter bra där. Jag kanske ska ha någon form av terapi ute i vildmarken där vi bjuder in så här problempar och så får vi lösa det här bark och rötter vägen liksom. Jag tror inte att det är någon dum idé. De kan ju inte ta sig därifrån i alla fall. Nej, precis. Hur känner du när Puffen ger dig bark? Ja, jag känner att det blir bra. Jag känner att det blir bra. Precis. Hörrni, jag gör så här. Ja. Det handlar om tittarmail, tittarbrev. Ni får jättemånga och som vanligt, jag hinner inte läsa till alla. Men ni ska veta att alla har fått. Okej, jag drar några stycken här. André, du har fått från Jean Criso, Legendary Criso. Det är ett namn man inte skojar bort. Han skriver kort och koncist. André, du är bäst. Han skriver kort och koncist. Isabella. Yes. Det är någon som heter Pietro Fortunato. Du utstrålar ren mogenhet och ditt temperament är lika varm och god som Medelhavet. Skön! Emily har skrivit Anna-Lisa. Lisa, älskar dig Anna-Lisa. Du är en person jag vill vara. Och sen Christian. Julia från jag skulle behöva lite musik. Det sa precis det. Du kommer ihåg Julia, va? Oh ja. Christian. Du är det finaste som någonsin vandrat på denna jord. Ditt hår är som änglars. Din kropp som en himmel. Att titta på dig är att se Gud. Det pirrar i mig när du ler. Vill hålla om dig. Ha dig. Och dina fingrar långt ner i min hals. Bra, Julia Huddinge. Tack Julia. Det är ju du, Adam. Ha det, ha snart.
Hur gammal var han som skrev det där till mig? Fick en Det där var väl samma, vad sa du? Hur gammal var han som Det skrev det andra var där till mig? annorlunda, men avslutet. Vad heter han? Piero Cavallo? Piero Cavalletti. Fortuna. Fortuna Cavalletti. Det var jättefint. Det var jättefint. Jag kommer inte ens ihåg. Jag kommer bara ihåg. Säg att Google det där. Men det är ju det. Hinner vi gå på paus? Ja, nu är det reklam. Nu är det reklam. Jag säger Måste hälsa till Emelie också. Mycket fokus på Vem var det som vad sa? Alltså jag är väldigt chockad över att det här tog Vill vara som när lady. Flickface-skate inte tog slut. Vad sa hon ens? Vill hon att hon är helt chockad? Aldrig tidigare har han tagit upp konflikter som har varit. Ja, det med så Ja. Kan du bli tillbaka från någon brud eller någonting? Martins mamma. jag blir inte för det tas upp här. Ja, men de såg ut ju. Men jag tycker att det med Maxén är mindre allvarligt av allvarligare karaktär. Men det är ju som sagt, det är ju en subjektiv uppfattning från dig. Så. Ja. Du förstår, de andra som sitter där, de utanför. De som Ja, är, nej fast även de som sitter utanför tänker jag så. Själva Maxén-grejen handlade om fisar, alltså när någon sov och typ Lina själv typ skojade om det och typ ingen var obekväm. Ja, men det är väl rörde något lite där någon faktiskt gick över gränsen och alltså. Det var inget dåligt. Men du Patricia, vad svarade jag på? Jag kommer inte ihåg för jag kan aldrig svara sig. Vad svarade jag? Ja. Nej. Patricia, vad svarade jag? Du svarade ja, det ska ju vara en första gång för allting. Till exempel aldrig. Och sen, man har ju massa andra brev och du valde dem bara ut för att kanske... Och sen blev det typ André och André bara, det var en misstolkning eller något sånt, så bara man vet inte. Så här. Men jag var ändå... du är bäst. Men du fattar mig om du tar upp det. Men vad som är, va? Du kan ju ta det för vad det är. Eller så kan du låtsas som att det är någonting annat. Men det är fel. Det är fel. Jag tyckte det var konstigt. Ja, men det är lite så här vad jag var de... Men alltså jag tänkte att de Ja, Christian är jävla. Och han Don Johan. Don Johan. Christian Don Johan. Christian. Vad är skönt ändå. Men jag känner mig rätt så beredd på att... Ta det lugnt. Ja, men jag Ropa inte hej förrän du över bäcken, eller motsatt rättare sagt. Ta det lugnt ska du se, pojk. Det blir bra. Det blir bra, eller hur? André, han ska få vara kvar. Låt André vara kvar. Han är en bra pojk. Han har ett sunt förnuft. Tycker om skotrar och tycker om att plocka hjortron. Men undrar hur det där visades med det som har hänt. Det är det man är så... Det var ju så jäkla... sån där missuppfattning kan göra så mycket. Alltså. Tråkigt det. Vadå? Att man åker bet på det, kanske. Det är synd bara. Men, missuppfattning? Ja, nej, nej, men nej. Det där tror jag, ta det lugnt, herregud. Det är nog inget problem. Det är nog inga problem. Jag gjorde liksom... Det var inte bara fel, ibland blir det fel. Givetvis. Herregud, det är bara att kolla på de som är superduper tränade. Alltså verkligen, de menar de som är toppolitiker och borde veta precis hur man ska föra sig i konversationer som har att göra med mediala sammanhang. Ja. Även de gör groteska misstag. Så jag menar, till exempel, det var ju bara en liten, och i det här fallet då, i en konflikt som vi kallar inom situationstecken, missförstånd. Så givetvis, vissa människor, ibland så blir det fel. Så är det där. Ska se. Vilket jävla namn han hade som skickade brevet. Så jäkla kul alltså. Ja, visst. Vad var det? La grova la garba, vodka eller vodka, grazie eller någonting. Vad var det? Jag kommer inte ens ihåg vad han hette, någonting av det. Det var bara så här. Ja, det var någonting. Du bäst. Jävla kul. Ja. Men det är bra för då kommer vi komma in med lite vi måste jobba upp till nästa söndag så vi kan bli lite avslappnade och sköna. Eller? Lite champagne så bara känner mig jävligt Alltså ni måste se väldigt nervösa ut för sist var ju... för, tycker jag. Jag och Lina på spykanten. Ja, då var vi... Då fick vi ju champagne så alla måste vara spykanten liksom. Ja. Jag känner typ som att jag äter en karta med benzo så jag är så jävla slapp. Så man låg där som en jävla heffaklump liksom. Låg jag bara ihop bara. Det är också väldigt kul med tystnaden efter. André, du är bäst. Världens längsta namn hade jag kommer inte någonting av namnet. Namnet var ju längre än brevet. De gjorde skrivkramp sen. De kunde ta en Huddingebrud eller något, men de tog det för jävla stil. Huddingebrud. Då vet du att du har en Huddingebrud. Nej, ingen sån kanske, men alltså någon sån här. André, vad gjorde du? Han har ju en Huddingebrud. Big Brother. Samla alla spelare i Stockholm. Första gången han räknat ett cykel. En hel. Ja, precis. Första gången han Nu jävlar ska vi göra reklam. Nu blir det av.
Nu blir det. Jag tror jag ryker. Ja, men det är det. Fan, det är bra att ha lite kangebarre nu. Spännande. Se vad det är en idiot, men... Vem bryr sig? Ja. Jag lämnar en kvar så att vi måste ha en när det kommer ut. Jag är lugn. Jag bara gjorde en gillefall. Jag söker lite trygghet. Det är väldigt mycket. Det är sjukt. Oj, inte där. Har lagt håret exakt perfekt. Så nervös. Förlåt. Jag ber om ursäkt, jag visste inte. Det är jobbigt när man lägger hår alldeles perfekt så kommer någon jävel och förstör det. Du ser, alltså. Det är riktigt Det jobbigt. börjar ta sig lite nu igen. Puffen. Men vill de ha det? Ja, men en längre. Vad var det jag tänkte på? Är det nu som det är sista gången? Nej. 35 är klockan. Det kommer fler frågor nu tror jag. Eller? Det har varit vissa gånger att det har varit nomineringar på näst sista och sen har det varit en sista efter det. Ja, vi kan prata efteråt. Lite olika. Ja, lycka till allihopa. Hur som helst. Puffis. Ja. Det går bra. Det var ju de här inga hemliga lotter och allt detta. Som uppenbar smygreklam just nu. Från min sida. Med bandtröja och bara bandtröja. Kör vind. Det är bara uppenbar. Ja, YOLO. Eller kör vind. Så taggad för han Piero. Pietro. Det lät Precis här, sexigt. vi får prata Det lät mer om det än vad sexigt. jag har gjort. Så att, Jag är inte bra. Man vill inte bli så här en äcklig självgod. Men jag spelar ju världens bästa band. Det gör man ju. men det är inte så det står. Nej, det är det som är så synd. Jävla typsnitt. Men det är så, det är lite Nästa hit. söndag får du ju måla på dig själv med... Ja, precis. Ja. Annars så kan man ju... Ja, men det är bra. Det säljer till underjorden. Tänker folk att de är hipsters. Då är det bra. Och ett glas vatten. Jag vet, jag känner också min mun. That is a motherfucker. King är du. Se så. Kör in. Jag känner att det var Christian. Och så Kalle. Du kände det, ja. Det finns någon annan som heter Julia som känner på dem. Stackars Julia. Ja, hon dojade. Han är din Christian. What? Så är det att hon ska in där och inte tvärtom. Personligen så tror jag att det är Adam som inte står för sina känslor. Det är väl så. Snacka om så många... Har du Facebook, Christian? Jag ska inte fokusera på det här. Men du har... Men ja, ja. Oj, snacka om din inbox, Julia! Det kommer vara så här 50 000 meddelanden från Julia. Som kära Gud. Ögon tindrar. Och ditt änglar Anders 43. Gullocka. Jag lurade dig. Det var Anders 43. Christian, det är jag. Christian, det är jag. Det är jag! Undrar hur många Julia kommer skriva till dig nu bara, det var jag! Ändra att de bor i Huddinge för att... Sa de att hon bor i Huddinge? Ja, Julia Så är det då Huddinge, det är nära. Hallå huset! Isabella, Yes. har du varit lite på krigsstigen den här veckan? Jaså? Tycker du har varit lite, ska vi säga, vrång? Vrång? Ja, Nu får du vara lite mer specifik om man säger så. till exempel du blev väldigt arg när vi pratade laktos. Ja men seriöst, alltså jag är så trött på det snacket. Fortsätt. Men alltså på riktigt, det är hela tiden, här är vi laktospoliserna och glutenpoliserna och whatever. Det börjar gå lite för långt om man säger så.
Vi har en toalett där borta så det är bara att gå och skita om det händer någonting. Det är precis det jag menar. Så här har det varit hela veckan. Det är så arg. Ja. Tror du att det kommer att börja med? Ja, det är över nu. Slussen öppnar snart. Oj. Christian? Ja? Det känns som att Sara visat lite intresse för dig i veckan. Gör det det? Har du märkt något? Så rädd för det uttalet. Har du märkt någonting? Vi har... När Sara tittar på dig, känner du dig då lite sexig? Nu... Vi delar samma känsla. Ja, vi har en god relation. Vad ska jag svara på det här? Jag vet inte vad jag ska... Ja, va? Ja. Har du hört? Vi släpper. De dricker öl tillsammans. Ja, tack Patricia. Tack för att du hjälpte till. Tack. Sara, hur känns det? Utan det som kommer hända. Ja, det är spännande för att jag har inte varit nominerad förut och får se vad folk... Ja, man får ju ett kvitto. Ja. Andrea, du fick ju ta över Linneas nominering. Ja, det gör jag med bravur kan jag säga. Jag tar den för laget. Inga problem. Åker, eller? Ja, hon är ju en väldigt härlig person och jag blev inte... Det vart en liten twist där, för jag tänkte ju redan på nästa vecka, men jag gör det verkligen med hatten i topp. Ska jag berätta då? Ja. Tiden är inne. Rösterna är räknade. Och vi börjar med att avslöja vilka två som sitter säkert. De två som har fått flest röster av tittarna och därmed får stanna i huset är Lina och Sara. Grattis till Sara. Folk är över Tuffen och Andreas. Så, det går bra. Kör i vind. Den går alla tummarna med. Vi syns. Nu vart det mycket kramar. Vi måste ju kramas med... Ja, vi ställer oss nu. Jag syns. Italiano. Den som står kvar är kvar. Man ser ju dem. Ja, man ser. Oj. Kom till. Vad i helvete? Båda glasburarna är tomma. Den här veckan är det alltså 2 spelare som får lämna Big Brother-spelet. Kan vad som helst hända, det vet ni. Herregud. Oh my god! Jag ryste sönder hela kroppen. Shit, jag hade det på 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh my god! Fucking god, säger jag bara. Ja. Wow, hold on. Oh my God, jag ryser hela kroppen. Jag också är typ goosebumps. Oh my god, jag dör. Grattis gumman. Oh my god. Vad sa jag till er två? Grattis tjejer. Jag ryser. Jag hade det på känslan. Fan. Det här är så sjukt. Tänk vad sjukt att det är 2 killar bara kvar. Det här är jättesjukt. Alltså det här är så sjukt, jag kan inte fatta någonting. Fick ni 2 killar, ja? Det här är det sjukaste. Jag fattar inte, det här är jättesjukt, det här är så sjukt. Plus Linnea på en vecka, det är helt... Hur många är vi? 7? Ja, vilken vecka. Men klockan är bara... Men det måste du skämta om eller? Men det Det kommer fram igen, ja. Nej. Shit, man Jag hör hörde det. puppen. Vänta, hur många veckor är det kvar? Nu är vi inne i 8:e, 9:e, sen finalveckan. Ja, precis. Nu kommer 8:e veckan imorgon. Kommer säkert Och vi är åka 8 2 varje stycken. vecka. Alltså jag ryser hela kroppen. 8 stycken på vecka 8 i så fall. Jag visste att det där skulle hända någon gång. Någon gång, men jag trodde inte att Ja, det men jag var trodde man skulle få en förberedelse eller någonting, att man visste att Att folk typ fler skulle vara nominerade än 4. Ja. Jag misstänkte att 2 skulle åka idag. Det trodde inte jag. Inte I någon idag. turné lämnar jag tror inte det. Nej, inte heller. Det måste komma någon då. Jag tror också det kommer komma någon då. Oh my god. Alltså, det här är helt sjukt. Det här är helt sjukt. Jag fattar Nej, inte. det är helt sjukt. Alltså det är så mycket jag är rädd för. Klockan Jag är så Nu rädd börjar man bli Jag nu börjar jag så bli rädd. panikslagen. Men jag är så jävla rädd för Jag visste inte vad jag nervös. skulle säga. Vad skulle jag säga? Nu börjar jag bli sjukt fucking nervös. Alltså nu närmar det sig Jag är så riktigt jävla rädd just nu. personer här. Vad blir det nästa vecka? Ska de kasta ut 2 stycken till då? Så är de 6 på Ja, det vecka är 9 i väldigt så sjukt. fall. Jag måste ha en bärs innan den här snacket. Det är så Alltså man får börja få lite panik själv nu. Men jag tror det är en som ryker nu varje vecka. Hur många veckor är det kvar? Det är 2 veckor. 2 plus en finalvecka liksom. Det är 3, vet du det,
Alltså jag kan inte släppa detta. Du vet att jag fattar, jag bara såg båda skottet. Ja, jag såg det här. Jag såg Vad som hände? Det finns en ledig säng hos oss. Ja, vi har en Oh my god. Ja! Kan inte alla vara i samma rum? Snälla Christian och Sergio flytta in i samma rum som oss. Jag tror de kommer bli lite chockade här för att Jag är jättechockad. jag är också helt, även om jag tänkte att det kanske Mannen, alltså det där var freaky. Plus att innan så har de typ tagit ut, när det var Troy och André då tog de ut båda ändå och sen kom in igen. Så jag trodde att det bara var lur att den skulle kliva in igen. Wow, det där var vilt. De måste för övrigt jobba lite med de här speglarna. They tricked me right now. Och jag måste ju som ett cool för jag var så, alltså när jag såg båda tomma, jag bara... Ja, jag blev också, oh my god. Tänk om vi hade, alltså tänkte vi gått runt hela tiden så det var 2 som skulle, alltså såhär... Puffen? Ja. Really? Jag trodde han var en av de som skulle sitta i final. Det trodde jag med. Ja, det är vi. Ja. Det här var intressant. Alltså allt kan hända. Alltså, Det är så läskigt. Puffen Nu börjar jag satt ju få en av panik de när jag ser mest alla vi som säkraste. sitter här. Ja, fast det var så typ, det var det jag tänkte innan jag Puffen satt ju säkert en vecka för många veckor sedan. Men han har ju typ haft perioder då han varit väldigt mycket mer nere eller liksom tveksam och allting. Jag vet inte. Typ. Ja, det här får vi prata om sen. Ja. Men det är ju mycket Så vi har chockerande. 8 stycken vi ska festa ikväll. Nej, det är så sjukt. Det här är så sjukt. Kanske Oj. Jag behöver lite smältningstid på det Alltså, här. varför ska de slänga in någon nu? Ja, det känns Sparka ut dem i huvudet för det. Alltså det där. Det där var det sjukt. Ja, vad fan menar de med er två? För att ni delade en bärs tillsammans? Nej, men jag tror det var när ni låg och gosade. Det låg men ni gosade inte, det låg ganska... Nej, men när alltså, du de lade filmade så. lutad mot honom eller Det var någonting. det, ja. När Christian satt här och du lutade. Alltså jag dör att de tog flaktåsen Myrna. Alltså jag tog jag mamma. Men det var det som var grejen. Typ så jag bara, det måste ha varit vissa lullkvällen liksom. Och typ så dag, alltså när det samma Ja, det är väl hängt Jag tog jag bara jag satt vet att han inte. laktos. Ja, Allt var men det är helt så i veckan. desperat känns det som bara. Alltså gud, alltså tänk nu. Nomineringar. Jag tror inte... Åh gud, nej, nu pratar man allting. Då tänkte jag att det var den där frågan. Du verkar vara populär. Alltså lol på dem. Han fick ju frågan, du verkar vara populär. Bla. Va? Jag fattar. Vänta här nu, vi kan inte vara något spelare här nu. Det är bara Myrna och Patricia. Det var 72 killar Bara kvar. bort så här. Ja, Kanske kommer in en ny maxspelare. Tror ni verkligen kommer in en ny 8 veckan? skulle kunna göra det. Man Ny vet person. aldrig. Det borde vara Det sjukt. intressanta var ju att det åkte hem 2 personer som inte varit maxspelare. Ja. Av alla de som var kvar så att säga. Det här är... Alltså, jag blev så chockad när båda två bara rök. Alltså jag bara oh my god. Okej. Och så de två som umgås åkte tillsammans. Alltså, Ja, precis. Det är kanske ganska skönt för dem. Ja, på sätt är det ju. Nu går de säkert ut och festar sen, men det var helt galet där. de två är så festa. Tror du inte? Det tror jag inte. Så var det bästa. Det var ett café Opera någonting. Ett café. Jag kommer ihåg. Eller en opera. Café Opera. Oj, ja. Shit alltså. Det är så sjukt, jag blev genuint helt såhär förlorad bara. Ha? Jag trodde först att nu har han fuckat upp och gjort något fel. Först tittade på skärmen för att se hans reaktion och han bara var såhär. Ja, jag bara... Oj vad sjukt, då måste de ha gått ut. De måste ha sagt att 2 kommer åka. Då är det inte så att de Sverige har ju vetat. De har ju vetat före oss. Men jag Det är tror inte så här. säkert. Man vill väl chocka De har folk som sagt- tittar också. Ja, Inte det bara kan vara oss. så, men det kan vara så också att de har sagt där nere, eller att han har sagt att 2 kommer åka, men att inte vi vet. Eller så säger de ingenting precis. För att ingen ska råka skrika 2 åker! Eller något. Man vet. Åh gud, 2 Jag skulle kunna göra det. Rakt av. Wow. Den duden. Rätt utslängd. Så rädd om Kevin sitter och kollar på det här avsnittet. Så jag har som... Ja, verkligen. Och det är det jag menar, att det är så desperat att börja så här. Det stör mig. Jag känner desperat för hade de velat ha lite mer romanser. Så jag kan tycka okej, Bella, och vad gillar du typ och bla bla och försöka ta kasta och ta samma person. Mycket mer singel. Precis, men inte bara singeln. Alltså, sånt som attraherar. Ja, det känns som att det är pressat. Det är helt... Precis. Så man bara, men ni vet ju att Sara har en pojkvän så varför typ... Alltså, Ja, fast nu... Hon har inte pojkvän. nej men poängen är bara att de gör en grej av inget. Ina är singel. Alla här är singlar Ja, det är förutom det. Larissa. Han är väldigt singel. Let the world know. Nu tänkte jag han. Och vet du Och så tänkte jag bara, vem Alltså, menar han? Så kollade jag bara, Vet du vad grejen också? Att en gång när jag inte hörde av mig på en dag. Jag tänkte jag menar puffen. En gång när jag hörde av mig på en dag, då han är så väldigt så han ska ge... Han är sån Alla andra här, pratar han med var så då när jag hörde av mig på en dag så gjorde han, eller fattar du? Så han är... Fast sånt ändå. Fast jag vet, tror mig. De get it. Vi kan prata om det sen. Men det är ju... Adjö, brorsan! Den är jag! Kom och hämta mig, bror! Vissa nu...
fan man kommer vid dörren, du bara tjo! Den hakan, alltså jag kan inte komma över det riktigt. Jag är seriös så här. Ja, men grattis Sara. Vad hände? Ja, grattis Lina Det är också. så jävla mycket. Grattis så fucking much. Jag Men ändå. är överglad att det är ni två som har stannat. Jag också. Jag blev faktiskt glad att de tycker om mig. Ja, det är klart. Jag skickar tillbaka Alex. Tänk om de hade gjort det. Jag vet inte varför jag fastnade för det. Jag tror inte Nej, riktigt att jag de menar skulle... Maxén. Jaha. Diss! Rör om min gryta. Rör om min gryta. Och bara Max spelar en vecka till, då blir alla så rädda. Jag får skicka hem. Alltså jag tror jag är klar nu på TV. Hallå huset! Hallå! Hej! Hej! Ja, det är lite glada minnen då. Jag trodde det skulle vara mycket mer ledset. Vi är chockade. Och Ja, det förstår jag. Men det är Big Brother här, så vad som helst kan hända. Det är det där man brukar säga, men det stämmer ju faktiskt. Det har blivit dags för veckans avslöjande. Big Brother har som vanligt utsett veckans maktspelare. Och det är som vanligt en person som kommer att få det ganska tufft. Och den här veckan har Big Brother valt Christian. Det är misstänkta. Christian är veckans maktspelare. Herregud Christian, hur ska det här gå? Hur känner du inför det här? Nej, det här kommer inte gå bra. Bara ett sånt grundmurat självförtroende. Nej, men jag ska göra mitt bästa. Du får väl fråga de andra hur det har varit. Ja, jag får göra det. Du har naturligtvis ett uppdrag också, och det här ska du ta av senare ikväll. Nej. Din första uppgift som maktspelare blir att du ska ge en av de andra spelarna en innestående immunitet. Alltså du kommer ge bort en immunitet till dem som de kan använda när de känner att de behöver den. Okej. Så att de när som helst kan häva en nominering om det skulle behövas. Va? Yes. Och det ska du berätta senare ikväll. Hörrni, Okej. tack för idag, vad fina ni är. Tack själv. Kärlek Adam. Puss puss och Oh my god! Nu händer det mycket här. Och slussen öppen. Typ nu. Ja, vad svårt. fan alltså. Sjukaste. Och slussen är uppe. Ja, det är faktiskt Det är dags. Det är så dags. Aldrig tvivla på den. Alltså, det är helt sjukt. Alltså, ja. Nej men det är så desperat att vara så. Typ så. Åh, vad glad jag blir. Vad söt. Tack. Jag är faktiskt också glad att de... Men det är helt sjukt. Jag visste att du skulle stanna. Jag visste det var först nu därför inte ens kommer att säga hejdå. Vem är hejdå? Vem är hejdå? Du var lantbrukare. Kuk! Jag visste inte vad jag skulle säga. Jag var så lantbrukare. Oh, shit. Samla och koka skiten. Käppen på helvete. Congrats gumman. En vecka till. Och vi vet. Kanske, eller halva, eller vad blir nu? Vi är så jag tycker att ni båda ska flytta in i vårt sovrum, snälla. Det finns ju en liten dubbelsäng. Roligt den här veckan. Ja, vi flyttar in oss. Väldigt shit alltså. Sjukt alltså, nu börjar det bli nervöst. Ja, kom så. Shit. Ja, verkligen. Alltså vad jag menar är så här. Om Adham Alsing skulle mena Adham kunde han inte lika gärna tagit alla gånger du lyfter upp mig och säger så här, jag ska bli lesbisk för dig eller tindrar eller sitter och säger så här om han velat göra grejer här inne. Ja, de försöker så gott de kan. Attackera dig deluxe alltså. Han har varit med halva huset snart. Ja, precis. Alltså det är det grejen. Folk tror ju att jag kan pippa allihopa. Det är lika bra att ligga med någon som vill få dammat. Ja, får det överstöten. Vad väntar du på? Ja. Det kunde ha varit värre. De kunde ha försökt framställa mig som idiot. Frågan, ska vi ställa upp alla grejer här eller ska vi ta det på bordet som vanligt? Vi tar det på bordet nu. Det är kul att vi är så otroligt så säkra på att det kommer komma in grejer. Ja, vi vet. Det jag menar att det är desperat i den av dig. Det är så här att typ flera gånger under hela veckan och innan också har hon så här lyft mig och varit så du är så sexig, jag skulle bli lesbisk för dig. Det är så. Typ skojat. Det kunde de lika gärna gjort en grej av då. Men det för mig spelar inte det här någon roll. Jag tycker mest det är så här lustigt. Men... Precis, men det är det att de har bestämt sig för att du är babyn i huset. Som det måste vara så att så här, det måste hända något med dig och tjejer. Det är bara så här förut. Så då vet man det att... Keep the distance from me. Precis, om ni inte vill bli försatt i någon konstig situation. Så kommer det. Ja, det var så här. Vem var det jag tog ciggen från innan? Jag hade svarat. Oh my fucking... Perfekt. Helt sjukt, det var två som jag fattar heller ingenting. Jag tror också de skulle vara... Men eftersom att det aldrig har hänt så har jag ju slutat
Jag kände att jag inte direkt kunde ge något bra svar. Jag blev helt så här ställd. Jag bara wow. Och jag ska förklara. Så vill jag inte... Jag fattar. Så vill jag inte säga något konstigt. Nej, men du sa ju det är sant, för jag tycker om det. Jag har en god relation. Men jag ska... okej. Det är nu vi ska bara... Tror du att du är Askungen eller? Ja, eller hur? Det är nu du säger det, men det är ju sjukt att de... Men vad menar de med elak? Vem är det som de menar var elak? Vad menar de? Andreas? Jag tror de menar Andreas. Jag hoppas att han menar Andreas. Det tror jag verkligen att de gjorde. Du gjorde ju ingenting. Nej, precis, för det är det jag menar. För det var Andreas som bara ville skapa TV eller Askungen. Nej, men det var ju han som var jävligt slarvig i den situationen. Väldigt slarvig. Precis, och det var därför jag var men det vet han chockad. också. Men det var därför jag var chockad att denna grejen togs upp. För typ när det var Fitfis-gate så var jag säker på att det skulle tas upp. Gud, du var så taggad på att det skulle komma. Ja, det trodde jag skulle komma. Plus att då i det fallet så var det typ så, det var ju inget som var känsligt för Lina. För hon hade ju bara fisigt och var så här, det är naturligt liksom. Och det var inget som var känsligt för mig, för jag hade ju helt medvetet gjort den här grejen för att få tyst på Maxén. Och Maxén själv hade ju inte gjort någonting egentligen mer än att driva ett skämt för långt. Så det var ju inte alls känsligt. Det här som Andreas och mot Sara, det var ju mycket mer en känslig sak. Så därför så är jag så, jag kan inte fatta att de tog upp detta när de inte tog upp det andra som var mycket mindre känsligt. Mycket lustigt. Jag måste gå ut och ta en cigarett. Alltså. Ja, det vill jag också göra. Nej, jag måste hämta nya cigaretter. De är slut i den paketen. Ja, det var jävligt. Det där var verkligen jävligt. Jag trodde att de skulle sätta in någon igen. Ja, det trodde jag också. Och jag trodde att det skulle vara Puffen de skulle ställa in igen. Eller hoppades. Okej. Ja, godis! Ha, chips! Du, här kan vi nog ta och trivas skulle jag tro. Ja, det här är ju... Du, det är sjukt att... det här passar. Alltså, jag trodde inte att jag skulle träffa Adam vid pärleporten och hamna i paradiset. Ja, med tanke på Ninas synder. Jag tänkte att det skulle vara danska Big Brother. Jag bara... Tänk vad sjukt om du och jag skulle få åka dit. Det hade varit något i hästväg. Det hade varit... Du får lov att bjuda på lite choklad kanske. Ta en liten choklad hit här. Ja, fan. Men jag tänkte på... Jag kan väl långa terapisamtal. Du ligger där så kan vi göra sån här Rorschach-test. Kan jag sitta här och hålla upp blobbar. Fett nice. Det här är helt sjukt. Fett nice. Ja, det är... Bra jobbat! Sluta dig bara. Ja, så bra. Fan vad bra. Fan här. Det är mjuka mattor överallt. Mjuka mattor och myspis. Det är skitnice. Är inte det här samma... Nej, det är inte samma... Jo. Visst är det... Men de har hotat upp den. Men jag tänker på hur de kommer... Alltså, nej, det är lugnt. Nej, men det är lugnt. Hur är det med jag tänker med uppdragen? De brukar ha uppdrag. Ja, men det är ingen fara. Du oroar. Du är i paradiset. Du är i paradiset. Oroa dig inte. Det går bra nu. Det går bra nu. Men du, vi har här. Ja, just det. Så ska vi trycka här då, eller? Ska vi hålla upp den? Läs detta. Vill du läsa? Ja, jag kan läsa. Läs du. Okej. Välkomna till ert nya hem. Ta för er av alla godsaker som finns. Frysen och kylskåpen är fullproppade med mat, dryck, godis och snacks. Big Brother hoppas att ni ska trivas bra här inne. Ni kommer att spendera 3 dygn här inne. Ni har en tv där ni, när ni vill, kan titta och lyssna på de andra spelarna i huset. Det här är ju lyx. Har vi tv liksom? Ja. Detta för att ni ska kunna skaffa er en objektiv uppfattning om vad som faktiskt försiggår i Big Brother-huset. Och så sista här. När ni på onsdag kommer tillbaka in i huset ska ni utse en spelare som genast måste lämna Big Brother och bli av med sin chans att vinna 500 000 kronor. Ni har 3 dagar på er att bestämma er. Den biten är ju jobbig. Ja, den är tung. Men den är riktigt satt i alltså. Däremot så... Okej, det ska bli väldigt intressant. Det ska bli intressant. Vet du vad vi måste göra? Kolla på de här. Vi måste arbeta fram lite så här vad vi anser är den värdiga vinnaren så att vi gör ett beslut tillsammans. Exakt. Och vad vi anser är...
Vi kör, nu bara försöker vi koppla av. Vi kör i fantastiskt full fart, rätt ut i vind. Jag tror inte det kommer gå någon nöd på oss här inne för att du och jag, vi kan ta sånt här bra tror jag. Alltså bara koppla av och liksom ta det lugnt och så här lugnt. Ja, så vi ihop nu är ganska många, ja precis. Ja, för fan, vi kan ju ligga här och bara pysa hela dagarna. Det kommer bli hur bra som helst. Ja. Fy fan vad nice. Godis och shit, kan vi kolla så jävla dunderträff alltså, så klockren homerun. Nej, nu kör vi. Nu kör vi vind. Jag tar bara. Nej, vänta, det var så en öl. Ja, vi kör varsin Carlsberg. Nej, jag kör japanesen. Ja, vi kör japanesen så det inte låter så mycket. Så att det inte låter så mycket. Jag vill inte klirra de här Carlsberg. Ja, okej, nu är det så. Jag trodde det jag kunde missa allt. Oj. Ja, men det är ingen fara, André. Jag tror inte det är så fall. Decoupling-effekten. Måste få prata. Det är... Vi får inte prata om det där, men som sagt... Ska vi... vad säger du? Ska vi... slå på TV? Köra i vind? Jag tror inte att vi får välja, utan det slår de på nu. Aha. De känner för. Men det här var ju nice. Vad är det här för något? Men kolla här vad det stod. Ja. Vänta. Fan, jag vill ju... Ni har en TV där ni nu, när ni vill. Kolla vad sjukt! Fan vad bisarrt! Det är så där det ser ut, men vi får ingen ljud. Jo. Jo. Jag ska be om ursäkt alla på förhand liksom. Om det, alltså är på riktigt. Alltså. Ja, fy fan. Man tror man är ledsen. Alltså, jo, men ja, visst. Ska vi sätta den? Ska vi sätta den så? Ja, han kommer ta det hårt. Att det togs upp skitsäkert på den där måste man ju vara inne. Jag är döv. Det kan jag höja lite. Ja, jävlar alltså. Ja, det är nya från André. Kolla Christer. På 3 dagar. 3 dagar. Ja, fuck alltså. Vi ser liksom, nu är inget illa, men typ hade de två hade typ enkelt så vet jag att jag hade... Alltså det hade förstår du, men ni är verkligen mina favoriter, alltså kvar. Det känner likadant. Jag har ingen som jag hade känt någon form av lätthet eller okayness med. Det var mycket enklare än någon man var arg på eller någonting. Ja, jag var inte ens arg på de två heller, men det var bara det typ att jag klickade inte så mycket med. Jag klickade inte, men du menar att det hade varit någon. Vi ser typ om man hade så här någon rival i huset. Typ så. Det var mycket enklare då. Jag trodde att det skulle finnas jättemånga som jag störde mig på. Men det är ju inte så. Vet. Nu börjar det kännas att vi är med i ett spel. Alltså ni. Ja, ni började känna, för nu börjar jag få sån här panik. Nu var vi här. Det enda jag känner är att det bara såhär, för att grejen säger, jag vet inte, det är säkert för tidigt sant? Men typ när första typ såhär tävlingen whatever kommer igång, då kommer jag säkert märka typ såhär. Alltså nu känner jag bara ni, så är det nästan bara typ såhär Sveriges folk man bara kan förlita sig på, för här nu vet jag att vi kommer bli tvungna att nominera varandra. Yeah. Så att ni är bara de som är hoppet att de röstar kvar det. Det. Och ska jag vara helt ärlig så känns det faktiskt mer som att om vi alla kommer att vara nominerade nu. Ja. Det kommer bli typ så. Vi är 8 kvar. Ja. Så jävla sjukt alltså. Det är helt sjukt. Alltså för att jag såg, jag bara, alltså försvann båda. Jag bara, nej det kan inte stämma, för jag såg först, typ Puffar, jag bara Puffar försvann. Sen bara, jag bara André försvann. Jag bara, oh my god, jag bara båda. Ja, jag vet. Det var den chocken för mig, alltså den chocken. Jag bara stod och skrev och bara, what the fuck. Det vet jag dåligt, men jag var också lite med på att hon hade ett utbrott i vikten av laktos. Jag fick utbrott på Minna. Och hon bara, du var lite där när jag fick utbrottet. Vi satt på soffan och hon bara, ja, jag, Sergio och Lillo har bara några glassar var, laktosfria. Jag börjar också laktosintolerant. Hon bara, ja men du behöver inte äta laktosvaror. Jag bara, ursäkta, jag bara, Sergio brukar också äta laktosvaror. Det är inte så att vi kommer dö. André, från torsdag och framåt. Linnea, Puffen och André på 3 dagar. Ja, shit alltså. På 3 dagar. 4 då. Men den är grejer alltså. Jävlar alltså. Jag vet inte sprayten på mig. Det är ju intressant att spekulera i vad som hade hänt om Linnea hade varit kvar. Ja. Det förändrar ju jättemycket. Det kan bli ett helt annat... André hade ju varit kvar här nu till exempel.
Just det, du har aldrig ens... Ja, nej, han var inte ens... Shit, ja. Och så... Ja. Du har låtit Sara, Linnea, Puffen, Lina. Åtta vers. Oh, happy day. Oh, happy day. Krille är skön. Oh, happy day now. Oh, happy day. Så när hon satt sista mål i matchen, så den. And you want. When you Jag tycker de ska vara taskiga mot varandra. Frågan är vilken de syftar på att vara taskiga. Jag tror han menar Andrea. Han måste ha menat Andrea. Ja, sen var väl Sara lite dryg med det här med... Ja, bara för att du kommer ju säga sen. Det var ju också lite så... edgy, liksom. Så att det kanske var... Han kanske menade båda så, men så... Ja, så kanske. Men det är säkert en. Men det var ju bara så det. jag förstår hur de har visat det, men jag tror de har syftat på en. Den korta Sara så. Men vi skulle på den. Ja, jo tack, det har man. Jag vet med egna erfarenheten. Jag tror att de tänker att jag har fått för mycket i mitt tv-liv. My is over now. Nice. Eller betyder det inte, va? Och så kan man göra samtidigt med trillan. Vad mörkt det är. Alltså. Vad mörkt det är. Ja, visst. Men... Vad var det bilden lite också? Jo, visst, det är helt annorlunda där inne. Men Sergio, han klickade inte med någon av oss. Nej, men det hade jag redan lite grann diskuterat, så det hade jag förstått. Detta är Big Brother. Sätt över gadden. Ni kan gå och lägga er. Svaret är nej. Det hade varit så trevligt att de bara skickade oss till sängen först. Bara för att Hur många har vi har lyx nu? Lyxbudgeten? Jag sa bara Sergio. Så rätt. man ska fira med alla. Gud, den här Nutellan som han pronto skulle ha. Hello, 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 and welcome to the Drag Race Recap here on Reality TV Wrap Ups. I'm your host, Liana Boris, and we are here to talk about the premiere episode, or I guess part one of the premiere, of RuPaul's Drag Race Season 14. Whew. I had so much fun with this episode, so I cannot wait to break everything down with our fabulous panel. So first, let me welcome in Aman Adwin. Aman, how are you? I'm great. I also had a lot of fun with this episode. It really feels like, they went to the store, grabbed all of the ingredients that make Drag Race really, really fun, put them into like this great big pot of jambalaya, if it were, and made that shit work. So I'm excited. I'm hoping that this sort of like lasts and that we continue to stay on this high level of excitement before things goes out. Yeah, they definitely didn't forget the Tony Chachere's got all the spices, the seasoning that they need in there, because I think this really was a recipe for a successful episode of Drag Race. And also with us today, of course, we have Beth Dixon. Beth, how are you? So good. I'm so good. I had such a good time with this episode. I can't wait to break it down. And I haven't been this excited. You remember last year we were like, oh, we're only halfway through the premiere. And now we're like, oh, we're halfway through. There's more. Like, we're excited. So I like this stark contrast between last year's season 13 premiere, part one, and this year. So I'm excited to break it all down with you guys. Yeah. So I think fan coming from Aman now. Yeah, I was like, oh, I have one of those now. Let me just, something slight for the girls. I'm going to have to get one for Liana. We can all have a fan. Well, I was going to say, I am like so cold right now. I've got like blankets, I'm wrapped up. I got tea. It's freezing. I can hear the wind outside. It is definitely January something. Yeah. Got snow on the ground. Okay, so let's get into all of the fabulousness. So I think the main thing we got to start talking about is the format of the premiere episode, because we know it's going to be 2 parts. We get 7 queens. And I think one thing that I've noticed, Beth, is like the Drag Race is hearing the criticism that we don't get to know the first girls. Yeah. We don't get to know them. And so I think that this is another way to try to get us to know some of these queens. I think so too. And I think that what I'm really appreciating out of production is that we're not hiding or making the queens go, oh my gosh, what's going on? Like we have in the edit, they're fully being like, oh, so we know it's a split premiere again. Great. Yep. We have Bosco saying, great, this is going to give people an opportunity to really see me for who I am in the first episode. So it's, we're not dumbing it down to the audience at all. We're not like, oh no, what's happening?
Is there, Yeah, I think- there's only 7 of us? Like, Yeah, like none of that dumb shit. Like I feel like it really lends itself to like why this sort of episode just felt like fresher and newer. And that's because it's a brand new season, but yeah, it kind of feels like a new era of the show. The era where the edit doesn't have to be so heavy-handed, or the era where they're not going to treat us like we're dumbasses. Like, yeah, it's a split premiere. The 7 other girls must be on the other way, and so we'll see them when we see them. But hey, sis, like I like it. I mean, at first I was kind of like, oh, I just want to see everybody because we just spent that entire drafting podcast, and I was like, I want to see all the people that I drafted, and I got to see one of them today, which was, if there was one that I had to wait for, then it would have been this one. But yeah, I feel like it's nice because, when there's 7 queens, yes, you obviously get to see all of them and get to know them a little bit more. But it's like a double-edged sword. It's like, like there's nowhere to hide, so you really have to show out or you're going to go home. But on the flip side, if you do well, you're a little bit more memorable because your win is less lost in the sea of pussy willows. So it'll be fun. the sea of pussy willows is a fantastic phrase. We should use that. I just wanted something coming to America, right? Like that's what we're going for here. I think for me, part of me, I totally see what you're saying, Amon, because I want to eat all the candy all at once. Like, give me every single flavor. I want to taste it all. And this is a little bit like the adult in me now. I'm like, you'll get a tummy ache. Like, don't eat it all. Just savor it. Enjoy the 7 flavors that you have right now. Next week, you'll get to have all 7, 7 new flavors. And then finish your cornbread. Finish your jambalaya. Finish your greens, like, before you have your dessert. And so I get to sort of have those. And then the 3rd week, you get to see them all interact together. Because I think then that's another element that is always so fun, is seeing these really strong personalities interact with one another. And of course, like the merge on Survivor, but exactly. And it's merge episode 3. I can get behind that. And I think the reason why I like this season so much better is because we're getting to know the queens through the talent show rather through this stupid pork chop lounge situation where we're like, let's crush dreams in the first day. That's not as much fun to watch as like, let's see what people think that will like put their best foot forward in the competition, introduce themselves to the audience and to the judges, in production, just in general, and do it in a way that is more organic than, hey, why don't you guys are losers group, go be together, and then winners group, you're gonna go. Like, I liked the season 6 split where you had like, the first group versus the second group, and by episode 4 they're like all completely intermixed. Like, I felt like one of the things that was kind of a source of drama but really just was lame production driven drama in season 13 was this whole like pork chop lounge girls versus the winner's circle, and that didn't come off like as genuine. Like, it just was like, hey, I feel like no one really wants to see that. Like, it's like, like that's the whole like, let's knock you down and then build you back up narrative really isn't the serve that I think producers think it is on reality TV. So yeah, I agree. Just like, you already gave them the access, you gave them keys to the competition. They're here, they're all happy and everything. Now let them be happy, let them perform at their most heightened excitement, and then crush their dreams. Like, I don't need for them to walk into the workroom and then get their dreams crushed. Like, that's stupid to me. Just like, have them perform at their best when they feel like when they're really feeling their oats. And then say, actually, sis, sashay away. Like, if you did what you did, but it wasn't good enough. Now, bye. That to me feels a little bit more. I feel it more. Like, I really didn't want to see the person that went home today go home. I didn't want to see any of them go home because they did such a good job of showcasing who these queens were. So I agree entirely. So, I mean, obviously compared to last season, this is 1,000% improvement, right? So I think that comparison, Avi, very clear. What is interesting is to think about season 6 versus season 12. So season 6, right? We had Queens Go Home, which is what we had here in the split premiere. In season 12, we had it was the 2 groups against each other. I mean, they weren't really, they just each did, I think one did Phenomenon, one did, was that that was season 13? What am I thinking of? What were the 2 songs that they did in one was in season 12 it was I'm that bitch. I'm that bitch. Yes, I'm that bitch. I think did they both do I'm that bitch? Oh, and you don't know me? Yes, I can only remember I'm that bitch. So I guess that group. I'm gonna be honest. All RuPaul songs are starting to just like blend into one song for me. I used to be able to like be such a super fan. I'd be like, oh no, that is definitely the version that has Michelle Visage as features in it, but it's not the other one. Like, I mean, like, yeah, I can't do that anymore. Same. Maybe they both did on that bitch. Anyway, whatever. No, was it like a Fosse? Didn't someone have to do Fosse? Why do I remember that being a thing? Whatever. Okay, we're not here to talk about history of RuPaul's Drag Race. The point I'm trying to make, thank God, is that both season 12 and season 13 did these sort of 2 non-elimination episodes. So my question is, do we think that Orion is actually gone, or do we think that there's going to be sort of she'll be brought back, like the first 2 queens eliminated from these first 2 episodes? Just going off of the history of the past 2 seasons, they haven't actually eliminated anybody. So I wonder if this is, okay, are we going back to season 6 style where they're gone, or is this sort of a merge between, well, we want to give the drama of someone going home, but we're not actually going to eliminate them?
Well, it's interesting because normally the audience is brought in on the, hey, like, you're not going home yet, like with that, ooh, girl, like message or something like that. But we didn't see anything. And genuinely, when Orion goes home, I was like actually very genuinely heartbroken. Like her reaction was so broken and I felt so bad. It reminded me a lot of like when James Mansfield goes home in the first elimination of season 9. It came in first. Yeah. But then she's like, be kind. Like, yeah, just please like, be on the internet. Please be nice or whatever. And I was just like, oh my God, I'll be so nice to you, James. But I had like that same kind of like, like almost like broken puppy kind of like look in Orion's eyes. So I hope that we get to see her come back or something, because I think that look wise, I love Orion's look. And I love her sense of fashion and such, but I think she's gone. And I'm also sad by it. I think, when they show your ass getting in that car, like they're not just calling that car for you to go around the block. They're calling that car to take your ass home. You know what I mean? So that's going right to LAX. That one is right to there. Like it was lovely having you. Thank you for your stay. Please, make sure you have all your items and belongings, and we'll see you next time, girl. We booked the check-in for you on this flight. Put your seat in the upright position. Because we do know that there is some sort of twist that is coming up, right? With these chocolate bars, where we're all assuming that the chocolate bar is like somebody's salvation or redemption or key to safety or immunity or something. So I think we are going to lose 2 queens off the top. And then somewhere along the lines, those chocolate bars are going to come in and save maybe 2 queens. And then we'll be right back on the usual prolonged schedule of Drag Race until December 2022. So we'll see. Okay, yeah. That was kind of why I was thinking about it, because of that unclear twist that we know has something to do with candy bars, right? Is there anything else we know about it? I don't think so. I've seen a lot of speculation that it's like, some former Big Brother twist and that kind of thing, but I don't think we have any confirmation, at least at this point. The diamond power of veto. Which the golden ticket, the Willy Wonka bar, the everlasting gobstopper. In Willy Wonka, like it was to take. He was like screening children to take over the factory. So is this a replacement for RuPaul? Oh my God, please. We need that for all winter season. Oh, and then whoever gets the golden ticket and is like selected after torturing the rest of the queens gets. Yeah. Which we know, if you're going to say torture, is just Bianca Del Rio. Yeah, honestly. Okay, yeah. So look, we that's pretty much everything I have to say about the sort of the format. I think one thing, Beth, that you brought up was about the main challenge this episode, the fact that they went to the talent show, which is something that we've seen for all-star seasons, but we've never seen for a regular quote unquote season of Drag Race. And so I thought that was actually a really fabulous choice, because if you genuinely want to, you are giving the onus to the queens, which I also think maybe covers their asses a little bit, because it's like, look, we let you do whatever you wanted. So you can't claim any type of rigor girl when you say, oh, blah, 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 whatever, right? They're like, we gave you 2 minutes to do whatever you wanted, and it was your choice. Yeah. And that's why, and I also love that we're clearly seeing, either because Drag Race has much more coin or because they have rights to things or whatever. It always used to be you couldn't lip sync because they didn't have rights to anything, which is why queens were writing original songs. And then it just turned into a really great marketing, like, oh, it's the first episode, like, here's my single, like whatever. But now we're starting to see like the fact that we had like Nicki Minaj playing for Carrie Colby's, like clearly they got rights on the show, and they already had that as a lip sync. So maybe it's like, if we've done the song, we might still have the rights, and there's like a list or something that you can choose from. But I like they had her on the show. At this point, I'm like, if you're gonna have Nicki Minaj in the flesh, you might as well just like have all of her music. It's like you just sign it right on over to RuPaul. Like once they're on the show, it's like, all right, you sell your soul, you sell your catalog to the devil, essentially. Part of the contract now. Yeah. And I just think like it makes more sense, because the whole point of like so many drag queens when they perform is that they're doing lip syncs. Like they do that in the club, they do it on tour, they're doing it on college campuses. Like that is what for the most part they're doing, or they're doing hosting or pageants. Like that's really what it is. And of course I have a package arriving right now, so I will be She got the golden ticket. It's the bar. Oh my God, yes. It's oh my God, I can't believe I just got this. So anyway, I had completely forgot what Beth was talking about. So I hope she remembers when she shows back up. She was not. No, it's fine. We're definitely not thrown for a loop. We're professionals. What'd you get? I have no idea. Go get it, girl. Go get it. What if it's fun? Oh no, it's so here's what I've learned about living in New York City. If they can't get the person in the number that they're trying to deliver, they'll just literally hit everybody. So it was my turn. I'm on the 3rd floor, so I get hit very often to open up the door for the entirety of all the delivery. So I don't even know if I got anything. It could have just been for somebody else. Well, okay. So Nicki Minaj, let's switch gears and talk a little bit about the guest this episode, Lizzo, because wow,
She is so fun. So okay, I like when I heard that Lizzo was going to be back as a guest judge, I so distinctly remember her from season 10 because I had never heard of Lizzo before that. I think as a lot of people had, because it took a while for her music to kind of blow up. Like she had her, what ended up becoming sort of her biggest singles with like Good as Hell had been out for a while. Yeah, it was like 2016 or something like that. Yeah. And it didn't end up blowing up until like later 2018 after she was a guest judge. So she was a relatively unknown at the time, at least in terms of the mainstream. I remember my friend like calling me and being like, hey, have you heard the rest of Lizzo's catalog? It's actually really good. And so we like started listening to it. I was like, oh, to see how far she's come was so cool to have her be like the premier guest judge. And I thought she absolutely deserved it and was really fabulous. Absolutely. Yeah, I agree. I mean, it's been lovely to see her sort of blow up too, because I mean, I'd known who she was sort of like peripherally because one of my good friends from college was really into her, but I never really paid attention. And then I think one of her songs was on some Netflix movie, and it got really, really. I think it was oh my god, I'm forgetting the name of the song. The biggest one. Good as Hell. Good as Hell. No, the other one. My god. On a Minnesota Viking. Truth Hurts. Yeah, Truth Hurts. Yeah. I think of it. I think that was like on some Netflix movie, and it just blew up from there. And then she was on Drag Race, and yeah, just sort of she just bursted all over the place. And now she's at the Met Gala, and now she's with having songs with like Cardi B and Ariana Grande's hopping on remixes, and like she's just everywhere. She's having her moment right now. So I think Lizzo just has like that magnanimous, good as hell energy that it's just just lends itself well, especially in queer spaces. I mean, the gays just love her; they can't get enough of her. So of course, I was really wondering who are they going to have for like the season, because they've been making it a practice of having these big names come in for the premiere episode, and of course Lizzo. Of course, I don't know. I guess because she'd already been on before, she just wasn't in my view. But of course, that makes all the sense in the world. I love Lizzo. I follow her on every social media platform. Her TikToks are like some of my favorite things in the world. And the number one thing that as a curvier woman myself, one of the things I just love is how much she just loves her body. And it's in a world where we're constantly like breaking down people for being overweight or obese or curvy or whatever the case might be. I just love that you have someone who's like, I'm a fat bitch. I look beautiful, and what? And I'm like, yes, that's exactly the energy we need in 2022. So I love somebody who just radiates self-love, and that's what she does. And she also is so good about lifting up everybody else around her. And so she's a perfect judge for Drag Race for that reason, because she will tell you the truth about how she feels, but at the same time, she's going to do it from a place of love and try to water you with some like self-confidence and just, give you your roses. And I love that. That's a great first judge to have. I mean, Water Me was the song. I know, I tried to do like that. I just like, you're so clever. Oh my God. Yeah, one of the great things about her too is that, I'm sure we'll talk about it later on, but just how I think sometimes we have these people that come on the show to guest judge, and they're just happy to be there. They're like, oh my God, I'm going to be on RuPaul's Drag Race. It's like such a good show to be on right now. Oh my God, right? Publicist, thanks. But like with freaking Lizzo, she actually comes and gives good critiques, unique critiques, things that these queens can take. And it's like when Lady Gaga came and like had like handwritten notes for every single queen and like took over the entire Untucked episode. I was like, okay, Gaga, this ain't about you, but thank you, sis. But no, she just she really just comes and she gives a shit, and she wants to be there, and she's happy to be there, and goes toe to toe with Michelle Visage. She's not afraid to disagree with the other judges, and yeah, it's fun. It's a lot of fun. I love her. I think that was my favorite moment when she's like, "Do not come from my girl cornbread." It's like, yes, stand up for. And it's just so refreshing to have a guest judge, who is willing to actually share their own perspective, which is always really fun. Pops into the workroom, but in a way that wasn't so Gaga-esque that it was so overwhelming. It was just she was there to just say hi to the queens and hang out and kiki and hang out. So I love it. Yeah, so good. Yeah, definitely fucking Gaga. I would never forget when she was back in the Untucked and she was going down everybody's name, and then she got to Aja and she was like, Aja? She's like, no, Aja. It's like, girl, you knew it was Aja. Like, literally, RuPaul said Aja on the stage like 10 times. Get out of here. I was so over her. To be fair, you can't really go with what RuPaul says because he messes around with Queen's names so often. Like, it very well could Will Pill. I guess, yeah. I can't with that, Beth. As the first time I heard it, I was like, oh no. And then the third, and then the fourth, and then the fifth. And I was just dying inside. And you can see Willow's, the look on her face is just, because it's this She's like, I've been chosen. Yes, I've been chosen as the favorite. It's me. It's me. What do I do? Will Pill. Obviously, I'm not going to speak on behalf of anybody, but if I was in Willow Pill's shoes and Rue decided to change my name to Willow Pill, oh, honey, no. I would be so upset about that. Was that what she was going for in her name? Because now that RuPaul has like made that assumption, and she's like never corrected her on it. So I'm like, is that what it was about? And I'm like, he's just taking it to the extreme. I don't think so, or has RuPaul sort of just like made this thing up in his mind? Like, it's very crazy. We all know RuPaul makes up this kind of shit and thinks that everybody else is in his mind and thinks it's funny. And it's just not the case. It's so cringe.
It was bad. All I could think about was like, oh, this is this year. Like Beth got all upset about the I-90 interstate in New York last year. He kept saying the cities incorrectly and there was no order to it. I'm like, oh, you know what?